Idag så hälsar jag välkommen till ett område som heter Asikjon och det ligger i Torrevieja centrum södra delar. Och här har jag glädjen att få presentera en takvåning för er som är helrenoverad och den ligger bara ett par minuters promenad ifrån stranden. Och när vi kliver ur hissen på våning 4 av 4 och rakt in i bostaden så inleds den här med ett ljust och fint kök som följs av matplats och vardagsrum i öppen planlösning. Och in till vardagsrummet sen så hittar vi ett badrum och inte mindre än tre stycken sovrum varav det ena har utgång till balkongen. Ja, här har vi verkligen en fint renoverad lägenhet där det är bara att flytta in. Och den ligger dessutom med all tänkbar service i närområdet och som jag nämnde tidigare, bara några minuters promenad till stranden. Så känner du att det här är det här som du letar efter så tycker jag att du ska kontakta mig på Skandiamäklaren så berättar jag mera. Välkommen hem!